får ljud i min mic också. Så tänkte jag bara fråga, hur kom den här låten till? Rappella, okej. Sorry, men jag står med sälla sannas. Så det sen man har gjort för att vi hade inte råd med Finlandsbåten, så vi bara bastu hemma och så tog den. Och vi bara, vi satt där, men jag står med sälla sannas och jag med såhär rumpa lite. Hän la lite mandolini. Mukana siellä. Ja sitten se sieltä vaan se... hän... Ja sitten reggae oli niinku se... Kan du säga något vad den handlar om? Socialbidrag. You like pretty music, right? Yeah! Nice. Yeah, man. Let's run with it. Ready? Yay! On you. Continue to be your prey. Can't hold me down with this. Trouble from this, me I run from.